God morgon på er. Alltså, när i helvete ska saker och ting ta slut och bli något normalt utav detta? Nu är det så här att nu har Sveriges största djurrättsorganisation, Djurens Vänner, gått ut och sagt att SD-politiker eller SD-anhängare, SD-involverade, får inte ha någon ledande positioner i djurens rätt eller djurrättsaktivist, någonting, bla bla bla. Nu är det förvisso en vänstervriden jävla rörelse som gör goda saker. Men hur i helvete funderar? Alltså, hur funkar det i huvudet på er? Är ni fullständigt jävla slut i pannan? Vad är det som är så jävla svårt att förstå? Var och en måste få lov att ha sin inställning. Är man en sämre djurmänniska för att man är gästägare? Är det fel i pallet på er? Idioter! Och sen är det bara för att snacka om hur jävla... Alltså, Löfven, för helvete! Se till att visa att det är lite jävla kuk i dig. Ta dig ur de jävla vänstervridna och Miljöpartiet! Eller, Sten, vet han? Fridolin är så jävla uppknullad i röven på dig så du kan inte komma så... För helvete! Den här vuxenmobbningen håller på med, den visar ju barnen hur fan man inte ska bete sig. Fattar du inte det? Så länge ni fortsätter på det här viset så kommer det gå åt helvete. Ni har väl sett vad jävelskap är för någonting nu? Totalt jävla blåsta i huvudet. Med skjutningar, våldtäkter. Välfärd som är på väg att packa ihop. Vakna nu för helvete. Hur jävla svårt ska det vara? Och inte för att snacka om det. Barnen i skolan. Har man då från vissa organisationer i kommunerna gått ut och gjort fina frukostar för att barnen ska kunna äta i skolan? Och vad ger ni dem? Bröd, smör, ost, lite korv och boj. Kan ni inte koka lite gröt för er, så de får näring i sig? Och ge dem knäckebröd och grönsaker. För satan! Proppa inte dem fulla med socker och annat skit, så vi får en satans massa cancer. Använd nu insidan! Hur svårt ska det vara?